Varsågod. Blå, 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 blå i landstingssal. Vit, vit, vit i kommunalval. Gul ska det vara i riksdagsval. Hej! Det är tre val. Tänk på vad som blir bäst i landstinget. Att vem är snällast mot pensionärerna? Där röstar jag vänstern. Vem är bäst i kommunalvalet? Det vill säga, vad vill du se i ditt boende? Och akta dig för marknadsstyrda hyror. Det blir dyrt. Sist i riksdagen. Man kan rösta olika i de tre valen. Riksdagsvalet. Lycka till! Jag kan mer om politiken än de flesta snorvalparna och nykläckta kycklingarna som står med paroller. Jag har studerat politik 1984-1988 och Sven Grassmans folkrörelsepolitik på kooperativ demokratiberedningsnivå. Se till att hoppa där och håller prismarknaden nere. Heja Konsum! Där kan vi momsbefria oss på sikt. Jag har gjort samma studier som Anna Lind, Mona Sahlin, Gudrun Schyman. En av mina bästa lärare var den vänsterradikale sossen Dag Larsson som hejar på den gemensamma närsjukvården. Och du, det ska vara progressiv skatt som vänstern vill. Att rikare betalar mera och fattigare mindre. Kungens lilla piga skulle ut och kriga. Nej, rida var det va som Fredrik drottning Kristina. Men så här gick den. Kungens lilla kråka skulle ut och bråka. Nej, inte ska vi bråka, vi ska väl vara snälla mot varandra. Jag jobbar lugnt utan att vara lat, som det står i Bibeln. Det står även att den som inte jobbar ska inte äta. Vi behöver behålla arbetsträningarna. Tänk på hur du röstar. Ut med folket från psykiatrimottagningar och sätt dem med jobb. Det står även att det som tigger utan att göra något inte ska få stanna i landet. Men de rättfärdiga ska få stanna i landet så länge de vill. Jag gick på frikyrklig konstskola 1983 och har inte tvivlat på Gud sedan jag började studera bibeltexten 1996. Ja, så är det också när man har varit gift med en andre chef som skiftledare från Skatteverket, en vänsterradikal svensk ekonom. Det är lätt att bränna ut sig, då vet man vad man tycker.